That was a nice one. Okay. I'm out here. Uh-oh. Richard. Oh, wow. Wow. Will Smith just smacked the shit out of me. Get my name out your fucking mouth. Wow, dude. Yes. It was a G.I. Jane joke. Keep my wife's name out your fucking mouth. I'm going to, okay? God morgon, god morgon, god dag. Här har vi ny måndag, ny vecka och snön är på väg. Jag inledde med Will Smith här i nattens Oscarsgala som blev omtalad förstås. Oscarsgalan har ju tappat extremt mycket tittare. Jag tror att det var 10 miljoner som tittade förra året och det var väl en halvering från tidigare år. Så vad gör man för att få uppmärksamhet, skapa en skandal? Det har ju ändå med skådespelare att göra. Det är ju röster som tror att Will Smith tappade allt och i direktsändning går upp och smackar till programledaren. Men det var ju också när man tittar på slaget så träffar han över axeln inte speciellt hårt. Chris Rock är ju egentligen väldigt orörd och han håller ett gott humör, vilket man inte skulle göra om det var på riktigt. Och sen att Will Smith höll ett tal senare om patriarkatet, att skydda sin familj och lite annat som hör ihop med det här. Att skydda sin fru då, varför han lekte vredesutbrott. Ja, det får man väl se att man gör allting, låter det skramla ordentligt för att förhoppningsvis få PR och reklam. Och det påminner lite om världsläget. Alla vill ju synas och höras. Och ju mer krig så kan man spela hjälte. Ja, det var en fantastisk kväll igår med himlen. Och jag tycker det är så fantastiskt vackert nu under våren när det blir eld och lågor och hög energi på himlen. Idag fyllde dessutom min dotter år, så hon firades igår. Ja, jag tänkte få väl ta och ta sig igenom lite saker och det är också att reda ut lite frågetecken. Och innan dess så vill jag naturligtvis tacka er alla som prenumererar och bidrar till kanalen. Det är ju ni som hjälper till att, ja, det kan fortsätta. Och vi har ju fortsatt våra böcker. Vi har ju alltså både läs- och ljudböcker och e-böcker på alla våra böcker i princip. Så att om du vill botanisera antingen bland ledarskap, personlig utveckling eller våra väldigt uppskattade kriminalromaner som naturligtvis är baserade på verkligheten, så kika gärna in på de olika plattformarna för att se vad vi har. Jag tänkte börja med Fabian Cederholm. Och det här är så intressant. Det finns två saker som återkom här från folk. Det ena var: varför tog du inte upp Fabian Cederholm i din förra video? Eller, ja, jag tror att det var förra videon i torsdags. Du försöker undvika det för att han var svensk. Och det är så här äggröre logik. Jag var ute redan på måndagen på kvällen och researchade vem det var. La ut det, pratade med polisen. La ut namnet på Facebook. Vi pratade om det på Sveb-TV. Alltså vi tömde ut det ganska bra. Sen hade jag en massa annat den veckan. Så att jag tömde ur min energi ganska tidigt. Jag kan inte ta upp allting på YouTube. För min värld, Fabian Cederholms vansinnesdåd på en skola, jag uppmärksammade det ordentligt. Men inte just på den här kanalen, för det synkade inte. Men Fabian Cederholm kan vi då ta att han får ju nu lite tv-spel för omväxlings skull, för att tröstas lite grann. Och Fabian är ju likt de andra som får sitta inne, får ju väldigt mycket lullilull. Och tar vi de gängkriminella så vet vi ju minst att det har varit väldigt mycket pizzor och hoppborgar och annat. För att man ska
ja, köra lite handhjärtan på det här. Men tar vi det stora hela så handlar det ju om att vi hade ju till exempel Trollhättan här 2015. Albin Lundin som gick runt med machete utklädd till någonting och hade ihjäl 3 personer. Fruktansvärt dåd för 7 år sedan. Men vi hade samma år också IKEA-mordet där det var en asyltant som var utvisningsbeslutad som fick för sig att ta en av IKEAs egna knivar och hugga ihjäl en ung man, pojke och en kvinna. Och där försökte man ju tysta ner det ganska länge eller inte ange vad det var för någonting. Och det var ju det här 2015 som var så otroligt känsligt år. Då vi hade massinvandringen, så kallade flyktingar som sedermera kallas för migranter. Vad vi måste lyfta upp är ju att vi har, ja, slår ju nya rekord. Det rapporterades ju ganska tidigt för något år sedan om att Sverige, ja, där ökar bara skjutningarna medan det minskar i resten av världen. Man angav ju då att det var bara Kroatien som hade mer mord än Sverige. Och uppklarningsprocenten är ju en katastrof här i Sverige. Vi har ju, ja, som rapporteras tidigare också från Järvaområdet och Stockholm, så var det bara 2 av 24 som hamnade i rättegång. 75 dödsskjutningar bara i Stockholm på några få år. Och det slås nya rekord hela tiden. Och det är det här, ja men, vad är det man ska fokusera på? Ja, om vi tar då Albin Lundin, vi tar Fabian Cederholm, så är det vansinnesdåd absolut med 7 års mellanrum. Men vi har en pågående ökande trend med nya rekord i skjutningar där det alltså är otal med människor som avlider. Och det har blivit normalisering i det. Man lägger ju väldigt mycket uppmärksamhet på det som bryter trenden. Det skjuts varje dag i princip. Det dör folk var och varannan dag i skjutningar, i gängkrig och annat. De hoppar ombord på, ja, färjeterminalen här. Liksom i Tallink, i Värtahamnen. Ja, men då har vi de här klanmedlemmarna, vilket är konstaterat, som går loss på varandra med machetes. Det här våldet som sprider sig ut i samhället och berör alla, ja, men även i ett färjeläge eller någon annanstans ute på gator och torg där det skjuts vilt. Och så har man försökt ha att det är inga civila som drabbas. Jo, mer och mer så är det så. Så för mig blir det ju väldigt märkligt när man då, ja, ska lyfta och belysa, vilket man gjort med Fabian Cederholm. Man gjorde det med Albin Lundin i Trollhättan. Det lyfter man upp och gör väldigt, väldigt speciellt. Och då blir vi som tycker att det här är ju bara en del av eländet. Och framförallt det är svenska gärningsmän som ska straffas och de ska låsas in. Men de används väldigt mycket av media som avledningsmanövrar. Titta vad hemskt, sen lägger vi allt ljus på det här. Medan det kanske hinner skjutas 5 personer ute på gatorna. För det vill man inte riktigt prata om. Och det är det vi måste prata om. En annan anklagelse som kom efter jag la upp min förra video om polariseringarna som jag försökte beskriva. Hur våra ledare och makthavare skapar polariseringar. Det är att i och med att jag ens pratade om polariseringar så är det jag som skapar polariseringar. Nej, jag tror inte det, va. Utan det jag lyfte där var ju hur tydligt det blir att det är ett vi och dem skapat av våra politiker. Där människor från hela världen kan komma och leva på bidrag hela sina liv och nästan få mer än våra pensionärer som har jobbat ett helt liv. Människor kan vara papperslösa och få gratis vård och massa handhjärtan på det. Vi har människor med multipla identiteter eller avsaknad av identiteter. Vi har klankriminella som egentligen kan leva rövare och straffas inte och grips inte. Vi har skapat, de har skapat, ledarna alltså, en massa saker där blir det vi och dem. Där vi svenskar, om vi skulle göra likadant, så skulle vi åka in på livstid.
Men som sagt var, det är ganska säkert idag att skjuta ihjäl någon om du tillhör en klan där du är skyddad och ingen vågar vittna. Det är det jag påtalar. Så att jag menar, i de här människornas värld som då anklagar oss, som lyfter de här, att det är vi som skapar polariseringar, så ger det egentligen bara ett kvitto på att vad var det jag sa? Det är ju vi som blivit anklagade för att skapa ett vi och dem. Och även hur pedagogiskt man än försöker förklara det, så är det fortfarande att man lyckas vända det till. Det är inte politikerna, utan vi ska bara blunda och sova, så kommer allting att lösa sig. Så vi lever i en galen värld. Men jag menar, när vi har då en kulturminister dessutom som tyckte att kebab var svensk kultur och som nu haft LVU-möten med islamister. Alltså, det är så här total blindo där man verkligen visar att en kulturminister tar och ställer sig på den sida som är det värsta vi har här. Det vill säga terrorister. Och det är en terrororganisation, Muslimska brödraskapet, i många länder. Men i Sverige, där är det handhjärta på det också. Så att jag menar, vi ser ju att det är våra ledare och politiker som verkligen inte vill oss väl. Och tar vi nu, bara sist men inte minst, Joe Biden, så har han varit ute och cyklat igen. Inte nog med att han sa Iran istället för Ukraina här i ett tal. Så är det nu, han höll ett väldigt kritiserat tal där han tyckte att Putin skulle avskedas. Nej, han är ju folkvald, vilket experter har sagt. Joe Biden har ju trampat runt ganska rejält och jag fick bara tag på ett klipp om rätt många av hans misstag. Så jag tänkte lägga det här efter, så får du några minuter och avnjuta vad Joe Biden, som media, svensk media, kallar vår vän Joe en gång i tiden, ja, har lyckats med. Så att jag menar, vi kan hålla på och se på när ledarna pekar på varandra, att Putin är galen och Joe Biden är så fantastisk. Men jag menar, jag från dag ett bara undrat, vad är det som händer? Hur kan man ha någon som visas på sådana kognitiva problem som ledare? Ja, förmodligen för att han är lättstyrd. Och det är pinsamt tycker jag när man ser sådana människor. Det är ju samma när Löfven stod och hasplade och hade sig och hade lite för stor kostym på sig. Jag tyckte också det var så här genant. Men de blir ju välbetalda, för de är ju duktiga nickedockor åt de krafter som egentligen styr här. Och jag menar, då tittar man ju ganska högt upp. Vilka miljardärerna är, vilka som finansierar alltihopa, vilka som tjänar de stora pengarna på de här agendorna. Nåväl, det var mina tankar idag måndag. Och jag och Katarina Janouch kommer att sikta på att göra ett specialprogram om Sverigedemokraterna faktiskt här i veckan. Det har hänt en del som har drabbat främst henne. Så vi tänkte att vi ska ta ett snack om det i Matti och Katti här på Sveb TV senare i veckan. Men, kika gärna på Joe Biden, jag lägger det som ett extra klipp här efter. Och så önskar jag dig en fantastiskt bra start på veckan. Ha det gott, tack för att du har tittat. Hej! Its $100 incentive, its $100 incentive today. Places that have offered the $100, that'd be really good. I'd go back and get vaccinated 3 times. But all kidding aside, offered the $100 to get vaccination, have seen an uptick of 25% in daily vaccination rates. She's also dedicated to getting her customers and employees vaccinated, that when they leave the saloon, receptionist, the salon, they're maybe going to a saloon, I don't know. I caught part of President Putin's press conference, and he talked about the need for us to
be able to have some kind of modus operandi where he dealt with making sure the Arctic was in fact a free zone. Is a Taliban takeover of Afghanistan now inevitable? No, it is not. Because you have the Afghan troops have 300,000 well equipped as any army in the world, and an air force, against something like 75,000 Taliban. It is not inevitable. Do I trust the Taliban? No. But I trust the capacity of the Afghan military, who is better trained, better equipped, and more competent in terms of conducting war. I stand squarely behind my decision. After 20 years, I've learned the hard way that there was never a good time to withdraw U.S. forces. So-called Great Recession. The president asked me to be in charge of managing that piece, then President Trump. Excuse me, Freudian slip. That was the last president. He caused, anyway, that was President Obama when I was vice president. I know you're a little younger than I am, but, you know, I've adopted the attitude of the great Negro at the time, pitcher in the Negro Leagues, went on to become a great pitcher in the pros, into the Major League Baseball after Jackie Robinson. His name was Satchel Paige. Russia will be held accountable if it invades, and it depends on what it does. It's one thing if it's a minor incursion and then we end up having a fight about what to do and not do, etc. But if they actually do what they're capable of doing with the force amassed on the border, it is going to be a disaster for Russia if they further invade Ukraine, and that our allies and partners are ready to impose severe cost and significant harm on Russia and the Russian economy. You said that Russia would be held accountable if it invades, and it depends on what it does. Are you saying that a minor incursion by Russia into Ukrainian territory would not lead to the sanctions that you have threatened, or are you effectively giving Putin permission to make a small incursion into the country? Good question. That's how it did sound like, didn't it? The most important thing to do, big nations can't bluff, number one. Number two, the idea that we would do anything to split NATO, which would be have a profound impact on one of Putin's objectives to weaken